Det här hände i förra avsnittet. Det ser ut som guld. Kanske det är guld. Tänk om Svante har hittat en skatt. Vad händer i detta avsnitt? Kan det vara en skatt? Svante lyfter upp asken. Den ser verkligen ut att vara gjord av guld. Den är ungefär lika liten som en tändsticksask och lika fyrkantig. Svante skakar på den. Svante blir alldeles pirrig i kroppen. Vad finns där i asken? Han känner hur hans hjärta börjar dunka så där hårt och snabbt igen. Han måste öppna asken och se vad finns där. Svante! Det är pappa som ropar. Kom och ät! Det är mellanmål! Jag kommer! Ropar Svante. Snabbt så stoppar han ner asken i byxfickan. Nu har han en hemlighet. En alldeles egen hemlighet. När Svante kommer in så känner han att det doftar gott från köket. Och pappa, han har tänt ljus och gjort det så fint och mysigt. Och direkt när pappa får syn på Svante så börjar han sjunga. En sockerbagare, han bor i staden. Har du hört den sången förut? Här kommer den. En sockerbagare, han bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Och i hans fönster hänger ju grönsaker och hästar, grisar och pepparkakor. Och är du snäll så kan du få. Men är du stycker så får du gå. En sockerbagare, han bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Ställer fram ett stort fat med plättar på bordet. I vanliga fall så älskar Svante plättar. Men nu har han ju inte tid att äta. Så snabbt brer han på jordgubbssylt på en plätt och tuggar i sig den. Oj, vad bråttom du har, säger pappa och häller upp ett glas mjölk till Svante. Tugga ordentligt så får du inte ont i magen. Svante nickar med munnen full. Inte har han ju tid med några flera plättar. Han vill ju gå in på sitt rum och se efter vad som gömmer sig i guldasken. Tack för maten, säger han och bär bort tallriken till diskbänken. Bara en plätt, säger pappa. Du som brukar äta så många plättar. Och nu tar du bara en plätt. Jag är inte hungrig, säger Svante. Och skyndar sig ut så att pappa inte hinner säga något mer. Inne i Svantes rum är det mörkt. Han har inte dragit upp rullgardinen idag. Det är ingen idé.
för det är mörkt ute nästan hela tiden ändå. Han stänger ordentligt dörren efter sig. Först tände han den fina ljuskärnan i fönstret. Sen tände han den lilla lampan på bordet. Han sticker ner handen i byxfickan och får fram guldasken. Den glänser så fint från lampans sken. Äntligen ska han få se vad som gömmer sig i asken. Hans händer darrar. Vad månne finns där inne? Imorgon kommer nästa avsnitt och då får du se hur det går för Svante och hans vänner.